not to really close. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Tjena sammans och välkomna till en helt ny video. I denna videon glömde jag säga hej, så jag säger nu hej bara nu i början. Djuret i den här videon är kanske lite konstigt, men jag vet inte varför, men ja, skit i. Så vi kör in i videon. Det är så skojigt i blockan och kampen. Är det riktigt kul? Faktiskt. Okej, om det är någon som hoppar där, jag sa. Här då. Då får vi grottan. Oj. Nu laggar till ett slott. Jag tror inte att någon kommer hoppa här, för det är så dålig loot här. Jag tror inte att någon är lika dum i huvudet som jag är. Nej men... Knappast en person här. Så vi kör. Kör. Jag tycker att det inte är så dum loot här ändå. Nej, jag ser en blå. Tack, kolla så jag blir inte riktigt. Lika musiken nu faktiskt. Ja men det här var ju bra. Jag vet att det fanns massa shotguns. Och de behöver inte jag ha. Oh, in i musiken. Just nu måste jag gå tillbaka igen. Nej, det här blir dåligt. Jag kan inte ha sniper längre för de här vet, så. Men snälla, någon kan inte hitta en enda shot. Så väl. Tactical. Nej. Okej, om ni känner shotguns här, så hoppa här då, för här är det mycket bra shotguns. Men nu räcker det. Så, äntligen. Nej men det här kan inte vara till. Jag blir super istället. Fast det är någon max. Där skrins. Men det var ju då fett bra med loot. Fast det var det ju inte ändå. Det var ju pissloot. Förutom en... Nej men det var fast... Alltså den här är helt sjukt hur mycket shot kan stå där. Jag trodde jag såg 5 tacticals. Och en pump eller vad som hände. Okej, nu sticker vi till grottan. Storreskott. De här behöver vi ju. Jag kan inte bita om någonting, jag vill bara...
Nej, men gud bra, det var bra, det var bra, det var bra, det var bra. Nej, full kyl, det var full kyl. Yeah, nice. Okej, var någon. Okej, det var ingen. Oh, en ambix. Jag har typ alla ambixer jag ser. Jag går typ, jag bygger flera trappor och du får ta en ambix. En ambix typ då. Jag kan få till dig i kristin. Här är det någon uppe? Här var ingen. Men alltså det var ju fett när att cirkeln var där inne. Det ser något lila här borta. Det är samma på. Och det var en lilla traktor. Och låter för det. Tack, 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 tack. Säg tack, tack, tack. Så nu har jag sprungit upp 1000 meter innan den. Det var en man där borta. Och nu har jag sprungit så här långt. Åh, jobbigt. Kan man se på innanför cirkeln. Åh, så fantastiskt. Men jag är inte riktigt säker om jag har lutat hela. Jag har liksom bara lutat här. Jag kan inte ha lutat allt. Alltså, så ska jag luta där igen. Smuk och pröv. Låta ett gull. Kista. Här kommer vi till Tech-Bull-hörden. Fast nej, jag gillar ju mer. När alla ni kommer åt mig så åker jag bättre än buss. Så vi kör. Vi ligger lite på nu. Och jag hoppas inte att ni har fyllt. Gud, jag är där. Skit i. Jag tror att jag går in med cykeln. Om man ska vara smart. Det är jag nog förmodligen ner. Eller? Nej, vem vet. Jag kan gå lite smart. Kolla bara på det här fantastiska spelet. Bra träd. Fina, vackra små blommor. Och fula träd. Alltså ska jag hugga ner alls. Men alltså kolla, jag tänker bara liksom. Alltså, tänk att de har gjort det. Oh. Jag måste skjuta en snack nu bara, hej tjotarna. Ja okej. Okay. Okej. Om jag sitter härifrån, no scope. Hej tjot.
Vad kan jag få då? Godispapper. Nej, men okej, jag får 100 kronor nu. Okej, om jag sätter en no-scope, kan någon swisha mig 100 kronor? Jag ska. Nej, men gör inte det. Jag kan inte ha någonting att byta mot. För ni tycker jag så att jag ska byta torgpumpen, men varför ska jag göra det? Jag menar, det här är min style. Jag skjuter på den och bara pff, och sen så kommer den säkert vara 83 år, eller telefonen 83. Och sen kommer han bara kan man se på lite fight. Det gillar jag. Nej, det här gillar jag. Nu måste jag gå upp på berget. Okej, om någon skjuter ner mitt. Fiona. Jag är så kär. Förvänta mig nu inte att jag ska få någon här. Ja, men det är liksom bara en. Oh my god. Okej, nu ska ni, om ni säger att ni hatar mig nu, så säger jag bara att ni skulle inte klara. Nej, men seriöst, det där var en skitsvår fight. Alltså, 4 åker. Nej, inte min. Nej. Jag tror att jag ska droppa den nästa match också. Det var lite dåligt att det var bara shotguns. Det var ju så lite såhär. Det var ju bra. Men alltså, nej, jag vet inte. Jag menar, nästa gång kommer säkert vara 100 snipers eller så. Ja, jag vet inte. Ja, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Ni får gärna följa min Instagram. Jag heter Poppy. Men i alla fall får ni en bra. Hej då.